Välkomna tillbaka. Detta är den tredje genomgången och den kommer handla om potenser och funktioner och grafer. Vi ska börja med potenser först och titta lite på potenslagarna, hur man kan motivera dem. Och sen kommer vi släppa potenserna för den här veckan. Det kommer tillbaka väldigt mycket nästa vecka. Men vi ska även titta på potensfunktioner och potensekvationer. Men den här veckan kommer vi lägga fokus på just själva funktionsbiten generellt istället för att titta på någon speciell sorts funktion. Så därför lämnar vi potensbitarna liten bit framåt. Vad är då en potens för någonting? Jo, en potens, det har vi till exempel 2 upphöjt till 4. Hela det där kallas för en potens. Och de olika delarna kallas bas. Det är våran 2 i det här fallet. Och exponent. Och det är våran 4. Hela alltet kallar vi för potens. Så när jag säger att vi ska jobba med potenser så är det de här vi ska använda. Och vad betyder det egentligen 2 upphöjt till 4? Jo, det betyder att vi tar 2 gånger 2 och så fortsätter vi så här 4 gånger. Så 2 gånger sig självt 4 stycken gånger. När vi har kommit förbi den här biten, givetvis vi kan räkna ut det här till en siffra, men det är vi inte jätteintresserade av idag. 2 upphöjt till 4 är 16, men vi kommer mest titta på hur kan man skriva om med en viss bas, en viss exponent och se hur man får ihop det. Så jag tänkte börja lite med det som kallas potenslagarna. Och först ska vi se vad som händer när man tar 2 stycken potenser gånger varandra. Så då har jag 3 upphöjt till 5 gånger 3 upphöjt till 2. Och då tänker jag mig att jag har 5 stycken 3-or. Jag kan sätta dem inom parentes så syns det tydligare. Och sen har vi 2 stycken 3-or. Totalt, när jag tar gånger här, då får jag ju 7 stycken 3-or. Och därför kan jag försöka motivera mig själv att det finns en potensregel. Ska vi skriva den långt här borta. Om jag tar ett tal, upphöjer det till någonting. Och så tar jag samma tal, upphöjer det till något annat. Då kan jag skriva det som den här samma bas, men jag lägger ihop exponenterna. Bara helt vanlig addition. A plus B. Så det som från början var x upphöjt till a gånger x upphöjt till b blir x upphöjt till a plus b. Och det är alltså det vi gör här. 5 plus 2, det blir 7. Och basen är samma som de här båda baserna var från början. Vi kan inte använda den här om det är olika baser. Vi kommer vidare till hur man gör när det är olika baser här nere. Okej, om vi tittar vidare. Hur skulle det vara om vi delar dem med varandra? Om jag har mitt 3 upphöjt till 5. Jag kommer använda de här siffrorna mycket. Och 3 upphöjt till 2. Jo, då har jag 5 stycken 3-or här uppe i täljaren. Och 2 stycken 3-or nere i nämnaren. Och vi vet alla att 3 delar på 3 är 1. Så därför stryker jag i både täljare och nämnare. Och det enda jag får kvar är ju i täljaren den här gången. Och det är 3 upphöjt till 3. Så vi tar alltså de som fanns i täljaren. Och så drar vi bort de som fanns i nämnaren. Så på samma sätt skulle man kunna skriva den här potenslagen som x upphöjt till a delat på x upphöjt till b. Det är lika med x upphöjt till a minus b. Och då kanske en del funderar på, ja men om b skulle råka vara ett större tal än a, vad händer då? Jag kan ju dessutom nämna att de baserna vi jobbar med, då vill vi gärna ha basen som är större än 0. Eh.
Ni får ha den lika med 0, det är inte så jätteintressant. 0 upphöjt till vad som helst, det blir 0. Kan ta 0 gånger 0 gånger 0 hur många gånger som helst. Så vi har kommit fram till de här. 2 plus och minus verkar fungera bra. Så gånger blev plus och delat med blev minus. Men som sagt, hur blev det om vi hade vänt på det? 3 upphöjt till 2 delat på 3 upphöjt till 5 istället. Och fått det att se ut på det här sättet. Jo, vi hade kunnat givetvis göra på exakt samma sätt. Stryka de här. Och vad har vi kvar här uppe? Ja, vi hade kunnat tänka att det står gånger 1. Och då får vi 1 delat på 3 upphöjt till 3. Men om vi ska använda den här lilla lagen som vi har haft, då kan vi se att det här går ju även skriva som 3 upphöjt till, och så tar vi 2 minus 5. Och det är minus 3. Så det verkar vara så att om vi har 1 delat på någonting upphöjt till något annat, då går det även att skriva som x upphöjt till minus den här exponenten. Så det här är en liten fortsättning på den som var här före. Givetvis x kan inte vara 0 här. För vi får inte dela med 0. Men annars kan vi ha vilka x vi vill. Så x får inte vara 0 här. Kanske vi ska tillägga. X får inte vara 0. Så vad finns det då för mer lagar? Jag tycker vi har tagit det mesta nu. Gånger och delat med. Ja, har vi plus och minus mellan de här, då kommer vi tyvärr inte kunna hitta någon bra bit. Men vi skulle kunna testa upphöjt till. Så säg att vi har 3 upphöjt till 2. Sen vill jag upphöja det med 5. Jaha. Vad var det nu de här basen och exponenten betyder? Nu har vi en exponent och så har vi en extra exponent. Det här skulle betyda att vi har 3 gånger 3. Detta är ju bara 3 upphöjt till 2 så att säga. Och sen ska vi ta detta 5 gånger. Så, vad blir detta då i slutändan? Jo, vi har sådana med 2 och de har vi 5 stycken gånger. Så det blir faktiskt 2 gånger 5. 2, 2, 2, 2, 2. Så det här blir 3 upphöjt till 10. I slutändan. Så det verkar vara så att om man har x upphöjt till ett tal och sen upphöjt till ytterligare ett tal, då tar man de här exponenterna gånger varandra. Så det här betyder faktiskt även att det skulle ha varit samma sak om jag hade skrivit b först och A sen. Och det kanske man får göra i en del klurigare uppgifter i boken. Då kan det vara ett sätt att komma undan det här problemet. Att byta plats på de här två exponenterna. För båda sätten, vi ska ta dem gånger varandra. Det spelar ingen roll om jag tar B gånger A eller A gånger B. Båda är exakt samma. Så jag hade kunnat skriva 3 upphöjt till 5 först. Och sen 3 upphöjt till 2. Då hade jag först fått 5 stycken och sen 5 stycken till. Och då hade det fortfarande blivit 10 stycken. Så det verkar ju fungera. Om vi har flera olika siffror. Säg att vi har lite olika baser. Och så vill vi upphöja dem till någon speciell exponent. Till exempel att vi har 2 gånger 5 upphöjt till 3. Vad skulle det betyda? Jo, det skulle betyda att vi har dels 2 gånger 5. Och sen har vi 2 gånger 5. 2 gånger 5. Så hur många 2 har vi? Ja, vi har 3 stycken 2. Hur många 5 har vi? Ja, vi har givetvis 3 stycken 5 också. Så har vi någonting på det här sättet. Då får jag använda en ny bokstav. X gånger y. Och upphöjt till något tal. Då kan jag skriva det som dels x upphöjt till talet
och y upphöjt till talet. Fungerar det likadant med division? Ja, det gör det faktiskt. Så om jag skulle ta 5 delat på 2 upphöjt till 3, då vet jag att jag får 5 delat på 2 gånger 5 delat på 2 gånger 5 delat på 2. Och kom ihåg hur bråkräkningen fungerade, så tog vi bara täljarna gånger varandra. Och vi tar bara nämnarna gånger varandra. Och det verkar alltså fungera på precis samma sätt här. Om vi har ett bråk upphöjt till en exponent, så får vi täljaren upphöjt till den exponenten och nämnaren upphöjt till samma exponent. Detta är i stort sett alla lagar som finns. Jag har gjort ett litet mellanrum här nere, och det tänkte jag ägna åt den sista lilla biten, där vi kan fråga oss: hur ser det ut om jag tar ett tal upphöjt till 0? Och jag ska motivera det, hur jag kan ta ett tal upphöjt till 0. Så fråga dig själv: vad är 3 upphöjt till 0? Kan jag använda någon av de här andra lagarna för att visa vad 3 upphöjt till 0 är? Vi kan titta nerifrån. Här har vi någonting. Det skulle inte hjälpa upphöjt till 0 här, för då vet vi inte vad den andra upphöjt till 0 är. Och samma sak här, hjälper det inte heller. Om någon av dem är 0, ja, men då blir det 0 här borta. Det hjälper oss inte heller tyvärr. Här, a är 0, minus 0. Det är fortfarande samma sak. Det hjälper inte. Den här då. Om a och b skulle råka vara samma sak, då har vi faktiskt 0. Så säg att det där a och b är till exempel en 2. 3 upphöjt till 2 minus 2. Det där är fortfarande 0. Men det här skulle vi kunna skriva som 3 upphöjt till 2 delat på 3 upphöjt till 2. Och härifrån vet vi faktiskt vad vi ska göra. 3 gånger 3 är 9 och 3 gånger 3 är 9. Det där är faktiskt samma sak. Så allting upphöjt till 0 är 1. Och jag kan berätta att det finns faktiskt ett undantag. Och det är om x är 0. Och då funderar ni: ja, men det borde bli samma sak även om jag har 0. Och ja, det skulle man ju kunna tänka sig, men jag kan motivera varför. För det ni tänker er, om ni vill ha det till 1, precis som det här, det är att vi har 2 upphöjt till 0. Det kommer vara 1. Inga problem. 1 upphöjt till 0 kommer fortfarande vara 1. Och vi ser att 3 upphöjt till 0 var 1 och så vidare. Vi hittar ett ganska tydligt mönster. Men vad händer om vi tar mönstret åt andra hållet då? Vad är 0 upphöjt till 2? 0 gånger 0. Vad är 0 upphöjt till 1? Det är 0. Vad är då 0 upphöjt till 0? Blir det 1 som man vill följa här på vänstersidan, eller blir det 0 som man vill följa på högersidan? Och det är så att man säger att det är odefinierat. Det går helt enkelt inte att räkna ut. För det skulle bli olika beroende på hur vi försöker ta oss dit. Och det är inte så matematiken ska fungera. Så det finns inget värde på 0 upphöjt till 0. Och därför har jag skrivit att x inte får vara 0 här borta. Annars, vad som helst upphöjt till 0 blir faktiskt 1. På grund av det här. Jag ska flytta över hela den här högen med lagar. Och så ska vi ta ett nytt blad. Ska vi ta räkna lite på dem. Och jag tänkte ta det exemplet som de har i boken. Men jag tänkte göra det på ett ytterligare ett sätt. Och jag tänkte med då 21, 22, B. Här står det 16 upphöjt till 5
delat på 8 upphöjt till 5. Och de sätten som de använder i boken, det är dels att de ser att ja, men båda upphöjt till 5. Då är vi här borta. Så då kan vi sätta ihop dem och få bara 16 delat på 8, det är 2. Och så får man 2 upphöjt till 5. Och så är man glad och nöjd. Det andra sättet de gör, det är att de skriver om 16 som 2 gånger 8. För de såg att, oj, där fanns en 8. Då kan vi skriva om det här översta som 2 gånger 8. Och använda den här regeln. Så vi får 2 upphöjt till 5. Och 8 upphöjt till 5. Och sen stryker man 8 upphöjt till 5. För det fanns ju både täljare och nämnare. Och kvar har man bara 2 upphöjt till 5. Nu tänkte jag visa ett tredje sätt som involverar den här regeln. För när jag ser ett sånt här tal, då ser jag att det här är en tvåpotens. 16, det är 2 upphöjt till 4. Och då skulle jag kunna ta 2 upphöjt till 4 upphöjt till 5. Och jag ser att även 8 är en tvåpotens. Det är 2 upphöjt till 3. Och vi kan ta den upphöjt till 5. Så när jag använder potensregeln för det här så får jag 4 gånger 5. Som är 20. Jag skriver den tydligare. 20. Och nere i nämnaren så får vi 3 gånger 5. Som är 15. Och det vi får här är alltså 2 uppe till 20 minus 15. Som även det givetvis är 2 uppe till 5. Detta är det vanligaste som man ska göra. Skriva det som någon sorts potens. Och då skriver de där i uppgiften. Skriv det här som en potens. På enklaste sätt eller någonting. Så då. Och då är det det här som de vill att man ska svara. Ibland vill de att man ska svara ett tal. Då är det inte bara meningen att man ska slå in det här på räknaren. För min räknare klarar det alldeles, alldeles utmärkt. 2 upphöjt till 20 är inga som helst problem att skriva in på räknare. Då skulle den säga så här. 2 upphöjt till 20 det är 1.048.576. Så delar vi med den här som är 32.768. Och den skulle direkt spotta ut svaret 32. Det är inte alls meningen att det är det som vi ska göra. Utan vi ska förstå vad potenserna är. Så vanligtvis 2 upphöjt till 5. Och så får vi ut vårt lilla svar. Mycket mer än så här det jag faktiskt inte tänkt göra med potenserna. Utan de är inte jätteviktiga i den här biten. Detta är för att vi ska kunna det med huvudräkning, eller vad man ska säga, eller för att kunna förenkla uttryck. Så vi lämnar faktiskt det här och vi kommer givetvis tillbaka till potenser nästa vecka. Då blir det potensfunktioner och det blir potensekvationer. Och då kommer det här vara väldigt stor nytta till ekvationerna för att kunna förenkla ekvationerna. Så lär er det här redan nu så kommer ni kunna lösa potensekvationerna mycket, mycket enklare. Men annars så säger vi så här. Mer potenser nästa vecka. Kan inte stava igen. Så, mer potenser nästa vecka. Och vi hoppar raskt över till våra kära funktioner. Som även kommer halka in på grafer om ett litet tag. Så, jag tar ett nytt blad. Och så blir det lite funktioner. Vad är då en funktion? Ja, om man tittar på en rät linje så skulle den kunna se ut så här. Y är lika med 3x plus 4. Det här skrivsättet har en liten nackdel. Och det är att, ja visst, jag kan sätta in att x är ett visst värde och sen räkna ut hur mycket y är. Men jag kan inte på något sätt visa att jag just har satt in det. Och det är svårt att säga om man tittar på bara det som blir efter att jag verkligen har satt in ett visst värde. Och då finns det ett lite lättare sätt. Och det är att istället för y så skriver jag f av x. Man skriver f och sen parentes runt x:et. Och man uttalar det som f. Ursäkta mig. F av x. Och
den här funktionen, den kan vi skriva på precis samma sätt som vi har gjort innan, men fördelen nu, det är att jag då kan beskriva till exempel f av 2. Och det betyder att jag har bytt ut mitt x här mot en 2. Då måste jag även byta ut alla andra x mot 2, annars blir de avundsjuka. Det går ju inte för sig. Så 3 gånger 2, det blir 6. 6 plus 4, det är 10. Så f av 2 är 10. Det finns även lite andra saker vi skulle kunna räkna på. Om det kommer lite bökigare som f av 3 minus f av 2. Då räcker det tyvärr inte att räkna ut f av 1. Jag kan garantera att i de allra flesta fallen så får ni fel då. Detta betyder att vi måste räkna ut f av 3 först och f av 2 sen. Och så ska vi ta de två svaren minus varandra. Så vi börjar med den här och så sätter vi in en 3 istället för x:et. Så jag har 3 gånger 3 plus 4. Och jag har en 2 här. Och då får jag 3 gånger 2 plus 4. Och då får vi då 3 gånger 3, det är 9, plus 4, det är 13. Och minustecknet får ju sitta kvar där. Och sen räkna ut parenteserna först, som vi lärde oss första lektionen. 3 gånger 2, det är 6, plus 4. Vi vet att vi redan har räknat ut den här uppe, så ni får använda det resultatet om ni vill. Och vi får då 3. Hade vi satt in f av 1, som är skillnaden mellan 3 och 2, då ser vi att vi hade fått 3 gånger 1 plus 4. Det hade blivit 7 istället. Så det blir inte samma sak som det här. Utan vill vi räkna ut någonting med flera stycken, då måste vi först räkna ut den ena och sen räkna ut den andra. Och räkna ut parenteserna var för sig. Det kommer ni ha mycket, mycket glädje av. Försök inte multiplicera eller fixa ett minustecken här och så vidare. Utan ta parenteserna och räkna ut dem. Vi har siffror, så då går det jättebra att räkna parenteserna först. Det finns ett lite annat skrivsätt också. Och om jag skriver på det här sättet att f av x är lika med minus 8. Då har jag faktiskt skrivit en ekvation. För nu är det hela f av x som är minus 8. Det vill säga att jag ska byta ut hela den här stora symbolen f av x mot just minus 8. Och då har jag gjort mig själv en liten ekvation. Jag kan givetvis lösa ekvationen. Precis som jag har löst ekvationer innan så vill vi ha x på någon sida och siffrorna på de andra sidan. Och vi har bara x på ena sidan så då slänger vi över siffrorna till den andra. Och vi får minus 12 och 3x. Vi vill dela med 3 för att få fram x. Och då får vi att x blir minus 4. Så det här är ett sätt att plocka fram dem. Det här går även att göra grafiskt. Vi ska titta på det lite senare. Men jag tänkte nämna några stycken saker först. Vi ska ta en ny funktion. Anledningen till att det står ett f här är att funktion börjar på f. Det går jättebra att skriva y av x. Eller vilken annan bokstav som helst. Använd bara inte x, så är jag jätteglad. Så jag tänkte ta en annan bokstav här nu för att vi ska kunna skilja på dem. Och då skriver jag att g av x är en av de här andra gradsfunktionerna som vi använde förra gången. Nämligen x upphöjt till 2 minus 8x plus 7. Vi använde den som en andra gradsekvation senaste gången och jag ska visa även idag hur vi kan lösa samma sak. Om jag nu ska stoppa in någon siffra i det här, då måste jag stoppa in den på alla ställen och skriv gärna parenteser om ni har upphöjt till någonting. Annars kommer det här inte fungera på räknaren till exempel. Så där borde det bli. Och vad är då minus 1 gånger minus 1? Ja, det var 1. Minus 8 gånger minus 1. Det är plus 8. Och sen det sista har vi inte gjort så mycket utan det står plus 7. 8 plus 1 plus 7 är också 8.
Det borde bli 16 i slutändan. Detta fungerar på precis samma sätt oavsett vad vi har för någon ekvation. Står det någonting här inne som vi har bytt ut x mot, då byter vi ut alla x oavsett hur många det finns mot just den siffran. Det finns någonting som kallas för nollställen för en funktion. Och nollställen, det är de ställena när funktionen, i det här fallet g av x, när den är noll. Och vad skulle det betyda för mig? Jo, jag byter ut hela g av x mot en nolla. Och då ser det ut på det här sättet. Detta är en andragradsekvation. Oh, tänker ni, vad underbart. Då får jag använda min härliga formel som jag lärde mig förra veckan. För den har ju alla lärt sig utantill, och det som är skrämmande, det är faktiskt att en hel del av er har lärt er den utantill. För ni har använt den en hel del. Så det finns några som sitter nu och lyssnar som kan den här utantill, kan bara skriva upp den rakt ur minnet. Vi utgick ju från att vi hade en ekvation som var x kvadrat plus px plus q lika med 0. Så det fick inte stå någonting innan x kvadrat, och det gör det inte den här gången heller. Vårt p i det här fallet, det är det som hänger ihop med x, det är minus 8, och vårt q, det är 7. Så vi kan lösa ekvationen genom att skriva minus minus 8 delat på 2. Så, nu skrev jag det på en gång. Så detta är minus minus 8, det är plus 8, och delat på 2, då är vi på 4. Anledningen är att jag kan skriva mycket, mycket enklare nu, för jag ser att den som står här, det är även den som står här. Så jag kan ta 4 upphöjt till 2. Det är 16. Sen ska jag ta minus q, och q i det här fallet är 7. Ni vet hur jag löste den här lite mer utförligt förra gången, så jag hänvisar till den om ni vill titta på hur man löser den med att skriva in alla siffrorna. Vi har inte så mycket plats här över, så det, ni får nöja er med hur det ser ut här. 4 plus minus, vi vet att roten är 9, det är 3. Så vi har två lösningar, dels 7 och dels 1. Och det sista jag ska göra nu, det är att vi tittar på det här grafiskt. Så vi ska plocka fram Desmos igen. Ni kan få hjälp med räknaren på genomgångarna som vi har på fredagarna. Men jag ska även försöka lägga upp en liten film med hur man använder räknaren på ett smidigt sätt. Så här har vi vår lilla graf igen. Jag har inte skrivit så mycket. Återigen så kapar den här av lite på vänsterkanten. Så därför kommer jag försöka skriva antingen y är lika med till exempel 3x plus 4 som jag hade innan. Eller så går det faktiskt jättebra att skriva just f av x är lika med 3x plus 4. Den förstår det här också, så det är inget problem. Nu vet jag att f är avkapat för er, men det behöver ni inte bry er om så jättemycket. Så hur kan vi tolka det här nu? Det som vi räknade ut innan, det var f av 2. Alltså när x-värdet är 2. I det här fallet får jag dra upp grafen lite för att kunna se att det blir 10. Det var även det värdet vi fick innan. Så det verkar stämma. Vi skulle även kunna zooma ut, så ser vi att f av 2 blir 10. Det andra vi räknade ut, det var f av 3 till exempel. Och då är det bara att gå upp här och se att det blir 13. Och skillnaden mellan dem var då 3. Vi räknade även ut när f av x var minus 8. Och det betyder att y-värdet ska vara minus 8. Då är vi här nere. Och vi har kommit hit. Så vi skulle kunna skriva bara minus 8. Och lägga in det som en linje. Ska vi se, det verkar inte alls fungera. Y är lika med minus 8 då. Och då har vi den här som vi ska ta reda på, när är den minus 8. Och då ser vi att x-värdet här, det är minus 4. Använder min Desmos så kan ni även markera här och se just i skärningspunkten att det stämmer ju. Jättefint.
Skulle man vilja titta på nollställe på det här, då får man titta på när den är noll. Och då är vi här på minus 4/3. Det är ingen jättesnygg siffra direkt, men den har med det här också. Så vi kan titta på nollställen i det här också. Och vi ska lära oss att läsa av det rent grafiska. Vi kan titta lite på hur en andragradsfunktion ser ut. Vi döpte den till g av x. Så vi får väl kalla den för det idag. X upphöjt till 2. Hur skriver vi det här upphöjt på datorn? Jo, vi håller inne shift och trycker på en knapp där det ser ut som en tagg eller en pil uppåt. Den ligger nästan borta vid enter-knappen. Sen hade vi minus 8x plus 7. Så här är den kära funktionen som vi har använt innan. Vi skulle kunna titta på nollställena. Och det är x-värdet vi är ute efter. Så det var antingen 1 eller 7. Och det var faktiskt de som vi kan titta på väldigt, väldigt mycket. Så nollställen är det vi är intresserade av. I grafer oftast, ska jag säga. Vi skulle givetvis även kunna titta på, ja, men när är den här lika med minus 8 eller något sånt här. Och då kan jag sätta in, dels kan jag lösa det som en ekvation. Och dels kan jag lösa det grafiskt genom att titta på, men här har vi 2 stycken skärningspunkter. Så svaret är 3 och 5. Så det går att lösa på flera sätt. Dels grafiskt, vi ska kunna titta på hur det ser ut. Läsa av koordinatsystemen. Här kan jag ju fuska lite och se. Jag kan få ut siffrorna rakt av där det korsar varandra. Kom ihåg att vi löste en ekvation, en andragradsekvation, som hette så här: 4x upphöjt till 2 plus 4x plus 26. Den gick inte att lösa. Och varför gör den inte det? Jag ska försöka visa det. Om jag zoomar ut lite här. Det är för att den är här uppe. Den går aldrig någonsin ner till noll. Så därför kan den inte bli noll. Och därför har den ingen reell lösning heller. Så vi kan faktiskt se hur ser den här ut. Hur fungerar den? Så detta är anledningen till att den där andragradsekvationen förra veckan inte hade någon lösning. Jag hade kunnat ändra det här till något helt annat värde. Det hade räckt att det var 2, så hade den varit alldeles för högt. Jag hade kunnat ändra det till minus 5 och helt plötsligt hade vi haft 2 stycken rötter här som faktiskt hade kunnat läsa av. Det sista jag tänkte visa med just grafer är att testa gärna fram i det här programmet. Det går att pausa YouTube-filmen om ni vill testa redan nu. Men det är inte så många minuter kvar om ni vill vänta lite också. Den här klarar nämligen av att sätta in bokstäver. Så en fullständig andragradsekvation skulle man kunna skriva som a gånger x upphöjt till 2 plus b gånger x plus c. Och då ser vi att det dyker upp någonting som heter lägg till reglage. Och jag vill gärna lägga till alla de här. Och då kan jag med hjälp av en liten knapp som jag drar bestämma vad det är som, ja, bestämma hur den här ska se ut. Nu vill jag att a ska vara 1. Jag kan öka a och se att den krymps ihop. Jag kan minska a och då ser vi att den dras ut. Kommer jag under nollan, då hamnar den på undersidan istället. Så jag kan göra lite skillnad på det här. B och C är lite svårare att se. C går rakt uppåt och rakt neråt. Vi flyttar den rakt uppåt och rakt neråt. B är inte lika snäll. Går en liten båge där upp och ner. Det finns bättre sätt att skriva en sån här ekvation på om vi nu vill ha den. Så att man kan lätt använda den. Ska vi se, vi ska få bort den där också. Så det här är kanske ett lite lättare sätt. Detta kommer bli samma sak om ni, eller ungefär samma sak när ni plockar ut den. Och det här flyttar vi egentligen bara i y-led uppåt neråt. Och här kan vi då flytta den i x-led istället. Så det är ett lite lättare sätt att skriva det. Så testa gärna fram och lek lite. Hur ser de olika ut om jag skulle ändra på en liten siffra hit och dit? Jag tänkte lösa en sak på sidan 55 som avslutande exempel. Och där på sidan 55 är då uppgift 8. Där finns det blandade övningar kurs 1c. Och där står det grafen till en funktion. Y är lika med c gånger
Man kan skriva gångertecken här, fungerar alldeles utmärkt. Gånger x upphöjt till 2 går genom punkterna 0, 0 och 2, 6. Och jag tänkte lösa den dels algebraiskt, snart jag ska hoppa tillbaka, och dels grafiskt här. Och det första vi ser här är att den går alltid genom 0, 0, så det är en information som vi inte behöver. Jag hoppar tillbaka hit. Hur får vi den att gå genom 2, 6? Så den ska gå 2, 6, så den ska alltså gå hit. Och då kan vi testa det. Är det, det här verkar vara rätt håll. Och där har vi svaret. C är lika med 1,5. Det var inte värre än så. Så vi kan testa de här grafiskt. Vilket kan vara ganska kul. B-uppgiften stod, det bestäm y då x är lika med 10. Här har vi 10. Och vill jag inte ha jättejobbigt så kanske jag ska zooma ut lite. Här har vi 10 på mitten. Och jag får dra den ganska länge för att komma dit. Det verkar vara runt 150 här någonstans. Som x är 10. Och det kommer vi också kunna testa då. Så vi ska hoppa tillbaka. Sista liten gång. Och vi tar 9. Och då stod det som sagt att y är lika med c gånger x upphöjt till 2. Går genom punkterna 0, 0 och 2, 6. Och på a ska vi bestämma värdet. Och om jag sätter in att de här går i bokstavsordning, x och y, så ser vi att det här är alltid sant. Så det där hjälper oss ingenting. Däremot om jag sätter in x som 2 och y som 6, då ser den ut så här. Och 6, det är inte så mycket att skriva. 2 upphöjt till 2, det är 4. Och vill jag lösa den här så delar jag med 4. Så c är alltså 6 delat på 4. Så jag antingen kan skriva som ett bråk eller som ett decimaltal. Och då ser vi att vi fick 1,5 precis som vi fick innan. På b-uppgiften så vill de att vi ska sätta in att x är lika med 10. Och det går ju till exempel att skriva som att vi skriver y av 10. Även om jag inte har skrivit y av x här uppe, så går det jättebra att skriva det på det här sättet. Så då använder jag först mitt c, som var 1,5. Och sen kan jag skriva 10 upphöjt till 2. För här har vi 10 och så har vi upphöjt till 2. Och vilket var det nu vi skulle räkna först? Gör inte misstaget att ni tar gånger först, utan det var exponenten som skulle räknas först. 10 upphöjt till 2 är 100. 1,5 gånger 100, det är 150. Och även där verkar vi få rätt jämfört med grafen. Så det här är väl det som jag hade för idag. Vi har alltså kortfattat gått igenom exponenter och baser, sammanfattat kallat potenser. De här kommer användas för att lösa potensekvationer under nästa vecka. Och vi tog inte så mycket exempel på det här. Det finns några enstaka uppgifter som jag vill att ni ska räkna, men de är oftast ganska enkla. Vi kommer ta mycket mer potenser nästa vecka som sagt. Den andra biten, det var funktioner. Hur vi skriver saker, f av x bland annat. F av x, när det sitter en siffra inuti här, då är det x:et som ska bytas ut. När det sitter en siffra utanför och det står f av x, då är det hela f av x som ska bytas ut. Och det som vi behöver titta på speciellt är det som kallas för nollställen. Det vill säga när funktionen är lika med noll. Och då byter man ut hela den här g av x mot en nolla. Och så får man en ekvation. Vanligtvis en linjär ekvation som vi hade fått om vi hade gjort den här. Eller en andra grads ekvation som vi då löser med PQ-formeln. Till exempel så här. Så detta var de bitarna som var idag. Och vi ses nästa vecka igen. Vi ses givetvis på en massa resurstider innan det. Så ha en bra dag.